Vill ni se Kalle P, världens största skojare? Kom en dag nöjd och glad, fick du se vår vaktparad. 1, 2, 3, Kalle P, då beslöt marschera med. Och så vidare. Gammal kuplett som jag gjorde mycket på 60-talet, 70-talet, 80-talet. Bland annat på universitetet i Göteborg. Jag har ju en filkand där. Som det heter, 120 program, universitetsprogram. 1, 2, 3, Kalle P. Ja, så sant, och ingen kan, så som han. Mamma, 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 mamma. Jag vet inte om Carl Gerhard gjorde den där någonting, men en trevlig kuplett i alla fall. Då hade jag hög hatt och käpp med silverkrycka och sen så smoking. Eller kanske till och med frack, får jag hoppas. Det får jag verkligen hoppas att det var tjingelingelingeling. Ja, fantastiskt. AF Bodecker, Stockholm. Här är kvalitet. Ja, det doftar kar. Jag vaktvarvera här, parfym. Det här är roligt för er ungdomar som bara har gått omkring så här i era jävla mobiler och fått ta del av en äldre mans kulturerfarenheter. Ja, då pratar jag inte om det ni tänker på. Du vet inte ens vad det är. Kissar där. Nej. Oj, oj, oj. Jag har så mycket att berätta, men jag vill inte berätta ens hälften. Jag ska lite senare av i nacken där faktiskt. Ja, men jag har fått av Bengt Strid. Duktig karl. Nu klingar det. Ska vi höra vad som har hänt? Jaha, nej, det var inte från dem. Jag tror att vi går ut och bara tittar på hur vi ska göra det här. Ja, ni ser ju själva. Ja, ni ser ju själva. Det lät jag ju nästan som han. Brunberg, man kan inte göra Brunberg en gång. Var lite rolig för fan. Ja, vi lägger... Nej, det var fel på något sätt. Ja, vi lägger upp det som en vanlig övning. Med... Ja, visst. Ja, visst, är det Sickan. Ja, visst. Vi ska råna Åhléns. Ja, uppe Brunberg. Ja, vi ser, det har ju fan inte hänt någonting. Ja, det har kommit lite rör här också. Jag vet inte var jag ska gå. Nej, men en liten kaffe kanske på det här. Titta här, det är några grejer. Det är byggställningen, jag måste flytta på bilgärden. Åh, jävlar vad du drog i handbromsen. Ja, det är ju inte jag som har kört här. Det är ju du! Jag har en, jag vet ett vinerkapell. Nej, jag vet ett litet hotell som har ett vinerkapell. Kör för fan. Och jag ska dit just ikväll och fröjda där. Jag var tvungen att, därför att jag har ju en sån tonsäkerhet. Jag vill ju pitcha, som det heter numera, tonerna.
kan hända i min dröm. Jag ser dig och i dig på nytt blir kär. Men det ska inte vålla mig besvär när jag besinnar hur du ter dig. När du nyss har stigit upp i morgonpapiljotter och i she-make-up. Ja, jag ska minnas dina halvrökta turkiska fimpar. Jag kör in bara dina böcker som du aldrig läst. Och i mina drömmar ska jag sparka den lilla arga fula hund som bet mig hårt varenda gång jag kysste dig på mun. I garderoben vittnar 8 par fransiga byxor, men mitt hjärta slet du sönder själv. Ah, det här är ju grushelvetet för fan, det är inte ställningarna. Och då behöver jag inte flytta på bilen, det var ju fullständigt onödigt alltihopa. Det här är vad jag kallar nästan brottslig organisation, pedanteri och planering, logistik. Det är det jag har som mitt signum, att det finns så oerhörd koncentration och riktning i mina projekt. Gud vad de kan backa med de här släpen. Jag kan knappt backa mig själv. Jag kan backa upp mig sen. Det var en helt onödig utflykt. Jag måste ha maxa med att trimma. Där står du lilla kissa och väntar. Så precis som man hade gjort i ordning det innan. Så du har sköt in stolen med mjödet i magen, i magsäcken. Som gör att du kutar ut. Kan jag få sitta här eller ska jag sitta där? Du sitter vad fan jag vill. Det är ju ditt hus för fan. Jag nu. Jag håller till att börja med. Så. Idag har jag ingen mer att säga.